fint på det, älskling. Nu tänkte jag visa lite hur det är här på kvällen. Okej, jag sitter här vid datorn, va, men hur har vi det med ungarna? Häng med, ska jag kolla och byta kamera. Ja, då kör vi. Gå in och titta hur de har det. Hej Point. Tjena. Hur fan är det? Har det gått? Har ni ätit upp allting? Åh, vi kastar den där gamla. Ja, men ni får ta ut det sen bara. Och det gör jag så här. Kan du vinka på mamma? För att jag spelar in henne. Nej. Du får inte spela in den. Då går vi ut igen. Puss, puss. Där sitter de och har det gott där inne. Hej på dig!